Nej, men så tjena sammans, mitt namn är Matis PP och välkomna ska ni vara till en ny serie Minigames. Så ja, vi kör här. Okej, det är någonting man ska springa och sen ska man stanna när det är gult och sen när det är rött. Om man inte stannar när det är rött så teleporterar man sig tillbaka. Så nu stannar vi här, oh vilken snaskeraske där. Ja, men i alla fall, så jag vet inte om det här kommer bli den bästa serie. MCSK tror jag fortfarande är det bästa, men jag känner att jag måste ha någon mera än liksom survival games. Så jag får helt enkelt testa och köra den här. Och jag råkar gå ett steg, au det funkade, what? Jag är värsta haxen här alltså. Nej, men i alla fall, så nej! Vad fan? Vad gör jag? Oh my god. Snart. Ja men så, känns som hans. Mitt namn var Matis PP och välkomna ska ni vara till den nya serien Minigames. Så ja, okej, här är det så att man ska hitta rätt block för ett rätt ullblock som man ska stå på. Där man får i handen, den färgen ska man springa till så fort som möjligt för att inte liksom då ramla ner i det här havet. Nej, men i alla fall. Så jag är inte bra på det här, men det är väl det här de flesta vill se, så vi får inte se hur det går. Och ja, jag kommer inte hinna! Nej! Okej. Det här var nog inte det bästa. Men så i alla fall, så ni såg att det där gick så jättebra. Men i alla fall, så här är någonting man ska hoppa och jag vet inte vad, slå i smoke. Så jag vet inte vad man liksom ska göra här. Det är väl någonting man ska akta sig för, den här lilla masken här, eller den här grå masken. Man springer typ 150. Jag bara... Och så har man typ 13 pers jag ska tävla emot. Så att jag faktiskt igår så var jag jätteduktig på det här. Jag tror jag kom 3 eller 2 eller någonting. Så nu kommer det så här blixtrar och då ska man liksom hoppa över de här lilla små maskerna här. Ah, det gick inte så bra. För titta vad äckliga de här är alltså. Det här är sjukt. Fy, usch. Ja, men i alla fall, så jag vet inte om ni kommer tycka på den här serien. Ni kanske inte blir lika populär som mina SG-videos då. Men i alla fall, så gillar ni den här, kan ni i alla fall tumma upp och skriva liksom vad jag kanske ska göra mer i minigames. Eller om ni tycker om det, om jag ska fortsätta eller någonting sånt där. För jag provar lite nya serier här och liksom provar tills vi hittar liksom den rätta serien för min nya kanal då. Jag menar nya serier på min kanal, inte nya kanal. Ja, fan. Så, då är vi tillbaka här. Och ja, här är meningen att man får en spade och så ska man gräva i marken. Och så kommer man få lite snöbollar till när jag gräver så här da. Och så ska man skjuta på de här. Jag är inte världens bästa, men jag ska försöka vinna det här för kung och fosterland. Okej, kom ner nu. Kom igen, skjuta! BAM! Yes, där försvann någon. Okej, det där var riktigt nice. Och nu sitter vi typ fast där. Vad gör vi? Jag vet inte vart vi är. Okej, där är den. BAM! Kom igen då! Oh my god, vilket snittskott från Mattias BVP. Han levererar. Okej, här är en till. BAM! Vi får en... Varför missar han? Vad gör jag? Fy fan vad dum jag är. Ah! Nej! Oh my god. Så sug jag på något sätt eller? Åh, nej, det här var det sjukaste. Oh, vad är det här för någonting? Party shop. Nej, dit vill jag inte, eller vad det nu är. I alla fall, som ni ser så är inte jag världens bästa på minigames. Men jag förstår nästan vad exakt alla liksom, vad ska man säga då, gamesen går ut på då. Så vi ser 3 personer kvar här. Och jag ser bara en. Vart är de andra? Kan man bara se en eller? För det verkar vara helt ett... Nej, där ser jag. Nej, jag skojar. Där var det ingen och ja. Så jag tror jag träffade några subs i det här också. Och det har varit väldigt kul. För att jag hade ingen aning om att jag skulle liksom träffa några subs i det här. För när jag kom in så såg det några som flög och bara Matias. Jag bara what? Liksom så här. Ja, så det är väldigt kul att ni spelar här också. Så ja, jag kommer nog bli lite aktiv på minigames också. Alltså utanför min YouTube-kanal också. Så jag kommer spela där fast jag kanske inte spelar in då. Så ja, okej. Så, åh, den här kommer jag ihåg. Den här var riktigt rolig. När man ska rida häst. Jag kan inte göra en jävla häst. Galopp. Nej, vet du fan. Okej, så jag ligger inte först. Men jag vet liksom hur man styr en häst, tror jag. Man svänger liksom så här. Åh, titta, jag är pro gamer. Man måste liksom typ spamma på
Spacen, jag håller alltid in F, för där är liksom min dubbel, istället för dubbeltäpa, eller vad man ska säga, på via, liksom klicka två gånger så att man springer snabbt. Så ja, okej, okay, vi är först här i ledningen och min häst är så jäkla nice, alltså. Kom igen då, eller vad de säger, okej. Okay. Så kom igen då, vi hoppar här, kom igen. Alltså, kan man inte hoppa? Jo, man kan hoppa med en häst, men jag vet inte fan om det är bra att stanna och försöka göra det nu, för att jag vill ju gärna vinna det här. Så ja, okej, okay, där så ser vi någon ful sak som säger mig Mario, tror jag. Jag menar vad han heter dock, för jag är inte liksom sånt här Mario-fan då. I alla fall, där har en liten Steve också, så att, kom igen då! Häst, sak, vi måste vinna det här, seriöst. Oh my god, det här tar ju typ 150 år, eller vad är det här? Oh my god. Ni har säkert minnat inte jättemycket, men liksom, man måste typ göra så här för att liksom, vad ska man säga, vinna. För jag håller i W och så spammar jag på F-knappen och space. Okej, okay, där åker jag en lite försprång. Kom igen då! Kom igen då, häst! Oh my god, vi vann! Så, det där var riktigt nice. Det där är nog den andra gången jag vinner på en hästsak. Men sen finns det en annan bana på hästtävlingarna. Eller, jag vet inte vad det där heter för någonting. I alla fall, det finns en annan också på de där hästsakerna. Och den banan vinner jag aldrig på, för jag dör alltid på samma liksom gupp, eller vad man ska säga det här. Okej, okay, så... det här verkar vara One in the Chamber, okej. Okay. Jag är lite retard, så jag är alltid efter. Okej, okay, när får man nya pilar då? Okej, okay, där fick jag min nya pil. Så, okej, okay, ja. Ska vi se. Där är den, där är den. Kom hit. Åh, kom till mamma. Nej, kan man slå? Nej. Spräng. Okej, okay, för jag tror inte det är så jättebra att köra med Quick Pro på den här. Ni ser ju hur speedat det är liksom. Man ser typ ingenting. Så, okej, okay, det är riktigt nice. Men herregud alltså. Okej, okay, nej. Försök inte så skjuta på mig, för då är du dum. Då är du dum. Okej, okay, så, pom. Alltså, jag har inte fått en kill än. Jag suger ju på det här. Hur? Så, då är jag tillbaka. Jag åker i den här lilla minigamesen. Så ska man slakta... Man ska tydligen slakta kycklingar och kossor. Jag menar, man ska försöka få det mesta poängen, och så står det till och med på dem så här, en poäng. Och de där med minus 50% ska man inte ta, för då dör man direkt, eller vad säger jag, dör. Man förlorar sina poäng helt enkelt. Så ja, okej, okay, jag ska försöka ta de här små cyklingarna. Jag är så busig av mig. Okej, okay, så där har vi en. Kom igen, vi måste ta den här. Där fall en kossa. Okej, okay, så wow. Okej, okay. Nej! Jag dödade den där! Jag dödade en sån här kyckling! Oh my god, vad jag suger! Nej! Jag dödade en till sån där kyckling! Vad är det? Nej! Okej. Okay. Så jag får inte igång sprinten här, jag vet inte vad det är, men ja. Okej, okay, så jag kom sexa! Yes! Okej, det var inte bra. Jag brukar faktiskt kunna vinna på den här, men... Nej, okej. Okay. Så... Use your shovel to drop layers off the map. Okej, okay, så här ska man liksom... man får en spade och så ska man liksom försöka dra ner de andra. Helt enkelt. Så, vänta, nej. De kommer ju liksom, hej. Vad gör de här? Okej, okay, så man ska försöka att bli den sista som är på plattan. No shit. Ner med dig i vattnet. Eller vad säger jag, vattnet. Ner med dig i den här sakerna. Okej, okay, han kanske backar nu. Kom igen. Nej! Vänta, kan man putta dem? Kan man putta dem? Eller vad gör man? Aha! Man kan kasta snöbollar. Ja, men då fattar jag. Titta på den här. Han vet inte att det är någonting bakom han. Haha! Så jäkla ägd alltså. Okej, här har vi han. Kom igen! Nej! Vad gör jag? Jag träffar mig själv. Okej, så jag har faktiskt upptäckt en sak. Alltså, jag är sämst på det här helt enkelt. För att jag har vunnit en sak av allting. Så vi ska försöka vinna den här nu. Kom igen snälla, please. Ja, jag har faktiskt kunnat vinna det här förut. Jag menar liksom vad som är problemet egentligen till att vinna. För det är inte svårt. Jag lovar er. Det här ser så avancerat ut. Men jag når aldrig gränsen hit. Oh my god, vad jag suger alltså. Det är sjukt. Okej, okay. Wow, här hade man en riktig speed alltså. Jag kör på Quick Pro. Okej, okay, jag fastnar. Hallå. Varför fastnar jag? Jag fastnar. Nej.
Nej! Vad är det här? Bugg! Oh my god! Okej, så nu kommer jag till den här banan som jag berättade för er att jag suger på och sämst. Så vi ska försöka se om vi kan vinna det här då. Det mer jag tänkte att säga är att jag vet inte hur många så här banor det finns på minigames. Jag tror vi har kört snart alla och jag hade tänkt att avsluta min inspelning när vi har kört alla. Och sen så hade jag kanske gått in på Hypixel också, för jag tror där finns typ TNT Run och massa sånt till andra delen då. Och vill ni se en andra del av minigames, så glöm inte att gilla den här videon och skriv det gärna så att jag vet det liksom. Eller genom att gilla så ser jag också att ni liksom gillade videon och att jag kanske ska liksom fortsätta med det. Och ja, men i alla fall så på Hypixel tror jag det finns lite mera liksom banor att köra också. För den jag köper nu är minecraftparty.com då. Så ja, okej, vi ser hur jag vinner det här. Snälla, nej! Jo! Nej, i alla fall, det här är då TNT Saker Moys. Det är inte TNT Run om ni tror jag. Eller de flesta kanske vet vad det är. Hot TNT, ja. Nej, men i alla fall, så man ska springa och försöka slå en person. När man slagit en person, om man är den där TNT-gubben, så blir den liksom TNT. Och då måste man liksom, man måste skynda sig för att liksom inte bli sprängd då, helt enkelt. Så ja, det är bara spränga. Nej, kom hit. Oh my god. Nej, jag är inte med då. Oh my god, jag är så jäkla kunglig på det här. Hur många är det kvar? Vi är 4 stycken kvar och jag ska inte bli en TNT. Jag ska inte sprängas. Okej, okay, så de tjafsar där borta. Oh my god. Nej, det är bara jag kvar. Kom sig. Haha. Okej, okay, nu ska jag läcka utan. Jag får inte göra någonting. Kom igen, snälla. Ja! Jag vann, jag är så jäkla hot. Oh yeah, yeah. Okej. Okay. Nu ska man tydligen gräva sig ner. Och hitta diamanter, så det här borde jag vara bra på för att jag är en diagris. Okej, så nu kör vi ner. Ja, bugga! Hallå, Kerstin, kan någon hjälpa mig eller? Hur får man bort det här då? Gör man bara sådär eller? Det gick ju inte alls. Åh, vad jag hatar det här. Oh my god. Ja, men i alla fall, jag tror det där var slutet på min minigames. Men om ni gillade det och ni vill se mer av det, så får ni såklart gilla videon om ni vill det. Och kommentera vad ni tyckte. Är det någonting jag ska förbättra? Är det någonting som var bra? Och ja, så får ni ha en fortsatt bra dag. Och förlåt för min inaktiv, jag har inte sagt det. Men jag var då i Göteborg och jag glömde att säga det. Men i alla fall, jag kom hem igår och ja, så jag är tillbaka. Så jag vet inte, jag tror den här videon kommer antingen upp nu på onsdag eller på torsdag. För jag har rätt så följt upp idag på onsdagen. Så vi får helt enkelt se om jag hinner. Har jag tillgång till att lägga upp, så klart gör jag det här då. Annars blir det på torsdag tyvärr. Men i alla fall, så jag kommer bli aktivare nu. Så ha en fortsatt bra dag, subs får ni ha. Och så hörs vi. Hej då, älskar er. Ja.